Vet vi gör den här grejen? Jag baxar Kens USB. Jag alla låtar, fresh to death. Vi gör nog fett av det här nu. Ha! Det är för mycket bre. Grattis min bro Ken. Ha! Min närmaste nästan bästa vän. Okej, 165. Stå upp. Västerort, stå upp. Söderort, stå upp. Let's go! Det var tur brorsan. Fucka med min broder. Och många som har väntat. Kötta in det sådär skönt. Hack, tack är nya gunshots. Kan bli hektisk. Någon mekisk.